Ja, vad var det jag skulle prata om? Jag hörde att jag skulle prata om tillväxttrender i Västerbotten. i Västerbotten och i världen. Jag vet inte riktigt om det är den ordningen eller om det den andra ordningen. Jag tror nog tyvärr att oavsett om man är från Västerbotten, Norrbotten, Medelpad eller Stockholmsregionen så får man nog lite grann finnas i de trender som, som, som händer runt om i världen. Så jag vill nog vända på det här lite grann och prata mer om vad är det som händer runt om i vår globala värld. För att Oavsett vad vi tycker om det, är, så är det det som styr oss en hel del. Och Sen kommer jag också att prata en del om också det här med handelshinder, protektionism. Hur kan det tänkas påverka, både på regional nivå, naturligtvis men även naturligtvis också hur det påverkar Sverige, Men sist men sist inte minst också hur det påverkar minst Europa och resten av världen? Nu låter det som att jag ska hålla på att prata i två timmar och det är faktiskt det jag tänkt gjort också. Ni tror att jag ska prata i 25 minuter, nej! Jag kommer att prata till klockan sju ikväll så fram med smörgåsar och kaffe bara så klarar vi nog av det här tror jag. Nej, skämt åsido, det är klart det blir en liten touch på ytan. Jag tänker prata lite om den globala ekonomin först och främst och några av de utmaningar, hot och möjligheter som vi ser där ute. Vart är vi liksom idag och vart är vi så att säga, kortsiktigt på väg i alla fall? Sen kommer jag komma in på det här då, hur ser svensk ekonomi ut. Hur kan vi tänkas drabbas av olika former av handelshinder? Redan nu är det ju från USAs sida tullar på aluminium och stål. 30, eller 20 procent på, på stål, 10 procent på aluminium. Men det är ingenting som har förverkligats för Europa och inte Sverige heller. Utan det beslutet kommer lite nu i senare i veckan. Här. EU och många andra länder är ju fria från den tullen. Men vi får se. Jag kommer väl dit. Så att, eh, vi tittar lite gärna på den globala utblicken. Känner ni er laddade? Det här är ju det sista vi gör idag, eller hur? Ja. Så jag menar, Nu nu, nu känner vi, nu, nu ska vi gå in i mål. Ja. Säg att det är tio minuter kvar, då. period tre. Det står 2-2. Nu är det avgörande. Sudden death. Den globala sidan tänkte jag dra lite grann, det som den globala biten. tänkte prata lite grann om USA, lite kort också hur det ser ut i Europa. Europa är viktig viktigt för oss. Lite tillväxtmarknader, kanske framförallt Kina som är den största tillväxtmarknaden. mest viktiga tillväxtmarknaden. Och sen också då, kort om Japan och även i Sverige innan jag kommer in på det här då med, med, med handelshinder, eller hot om handelshinder i alla fall. Tittar vi på den globala sidan så får man ändå lov att säga, bortsett från de hot som finns där ute, kommer plocka dem sen, så är det på det här sättet att vi är i en ganska välsynkroniserad återhämtningsfas i världen idag i synnerhet när man tittar på de, kallade, de så kallade avancerade ekonomierna. Om avancerade ekonomier menas ju egentligen det vi också brukar kalla för industriländer. Alltså västvärlden, vi har USA, vi har Kanada, i viss mån Mexiko också. Och Går man över till Asien så ser man kanske framför allt Japan. Där och, och, och där ser vi en, en ganska god utveckling i dagsläget. BNP, tillväxten, är förhållandevis god. Sen är det vissa skillnader mellan de olika regionala delarna. Man kan väl säga att USA är de som har kommit längst. De kom in först i finanskrisen 2008, men de är också de som har kommit ur den tidigast. Om inte annat så ser vi det på den amerikanska centralbanken som redan nu har börjat höja räntan. Så att vi får nog säga att det ser ganska bra ut globalt på den realekonomin ekonomin, i alla fall i närtid. Och tittar vi då på USA, som jag sa, det är alltså den ekonomi som har nått längst än så länge. Man har haft en kraftigt fallande arbetslöshet. Man har haft en god sysselsättningsutveckling och man har haft en centralbank som har varit otroligt stimulerande sedan hösten 2008. Och det var först 2015 faktiskt som den amerikanska centralbanken började en så kallad normaliseringsprocess, det vill säga man börjar med successiva räntehöjningar. Och det är den första centralbanken i västvärlden som har börjat det här med räntehöjningar. De övriga, exempelvis Sverige, Europa, Japan, där har man pratat om att det kommer senare. Men USA har då förverkligat det här och man har gjort en hel del räntehöjningar nu då, sen första höjningen i december 2015. Förväntas göra ytterligare räntehöjningar här under året. Då. Så att den amerikanska ekonomin går bra, men det finns ju också risker i den amerikanska ekonomin. Och finns det risker i den amerikanska ekonomin, det kan man också definiera som globala risker. Och Det är framförallt kopplat till den politiska osäkerheten där, med Donald Trump i spetsen men man kan säga mycket om Donald Trump utan att vara för politiskt men han är ju ofördesägbarheten själv. Och vad som är nytt också i USA idag, vilket jag själv har ganska svårt att förlika mig med det är liksom att finanspolitiken och politiken överlag ifrån USA sköts idag via Twitter. Den sköts alltså via hans eget Twitterkonto. Så jag menar ska man följa upp vad som kommer hända i USA den dagen och vilka idéer och vad Trump kan tänkas vilja göra den här dagen och ibland kan det komma viktiga saker, ibland är det bara någon lite brus det måste man ju följa upp på twitter konton när han vaknar upp på morgonen. För det kan vad som helst komma. Han har ju lagt ner den här med kommunikationen med de större mediaenheterna alltså som CNN och CBS och NBC. Och därför det är det ju vad han klassificerar som fake news. Utan de enda nyhetsbyråer som han pratar med idag egentligen som man också har vissa problem med. Det är ju Fox News. Och de ligger ju ganska långt ute på högerkanten. Så att, det är också någonting nytt som vi måste förlika oss med. Och sen också den här extrema oförutsägbarheten som man har. Och det här är ju naturligtvis en risk. För Donald Trump har ju satt sig på rätt höga hästar idag. Nu vet vi ju inte hur det blir av med det här mötet med Kim Jong-Un. Ena dagen säger han nej, andra dagen säger han ja. Nu verkar det som att det är jag som gäller. I alla fall högre dignitärer från USA har varit och sonderat terrängen. En nordkoreansk, en nordkoreansk general är just i dagsläget i New York. Ska tydligen träffa den amerikanska utrikesministern också där för att få igång det här mötet. Men man vet aldrig, det här kan ställas in med ganska kort varsel. Vi andra saker också som han sätter så högt på, det här med handelshinder. Det är en del också. Man, ska man ska komma ihåg att det, det här med handelshinder det är inte något typiskt republikanskt. Så här har han faktiskt en hel del motstånd också i sin egen kongress. Faktiskt. Och det här är intressant att se framöver, för det är så att nu till hösten så är det så kallat mellanårsval. Det vill säga, då är det val i kongressen. När man då väljer helt nya medlemmar i representanthuset och en tredjedel av senatens medlemmar är också uppe för, för nyval. Och tittar man historiskt så brukar sittande president tappa ungefär 7-8 platser i representanthuset i de mellanårsvalen. Och skulle så bli fallet nu också då kommer han att tappa majoriteten i representanthuset, det vill säga då kommer den att gå över till demokraterna. Tittar man på, på, på senaten där bara en tredjedel är uppe för nyval, där är det inte samma hotbild utan det, där är nog sannolikheten att han har kvar sin majoritet där. Därför där brukar man oftast tappa mindre i mellanårsvalen om man inte gör någonting katastrofalt. Och det är klart att Han har ju satt sig på höga hästar idag. De här att de det skulle påverka USA i en negativ riktning. så att även tillväxten och förtroendet för amerikansk ekonomi också skulle gå ner ja, Då kan han ju få svårt att även upprätthålla en majoritet i kongressen. Så att Vi står inför ganska stora saker också i USA. Vi tittar vidare på Europa. Jordområdet. Europa är en viktig marknad för oss. Någonstans 65 procent av vår totala export går faktiskt till Europa. Viktigt! Mycket mindre går som sagt till USA det är därifrån de här handelshindren nu initialt kommer. Det är en viktig del för oss. Så tittar man inom euroområdet så är det väl knappt 50 procent av vår export går till euroområdet. Så, så det här är viktigt och vi ser tecken på att även Europa börjar vakna till liv. Mycket bestående av även där, det man kallar för en mycket expansiv pennepolitik. Det har ju varit i stort sett hela världen. Och med Expansiv penningpolitik menar att man har pris på pengar lågt. Och när man har Lågt pris på pengar det innebär ju att man har låga räntor. Ränta är definitionen på pris på pengar. Hög ränta, svårt att komma åt pengar, dyrare, låg ränta, lågt pris på pengar. Och Det här har gjort att expansionen börjar vi nu se också i Europa efter tio... Mycket långa och delvis svåra år. Halvvägs i den här finanskrisen så fick man ju också en skuldkris. Så det har ju liksom dragit ut på den här uppåtfasen. Och det var ju ett tag när man var orolig för, kommer euron att överleva eller inte? Nu gjorde ju den det ändå då. Nu står vi inför nästa potentiella kris här. Får se hur det löper sig och det är vad som sker i Italien. Italien ska ju byta, eller har nu satt till en så kallad teknokratregering. Inte första gången. Det vill säga att det är ingen folkvald regering, utan det är presidenten som ser till att regeringen och de viktigaste personerna i regeringen består av så kallade experter. Det är inte rätt demokratiskt egentligen. Men det här gör man då under en kort period, eller en övergångsperiod, tills man då kommer att få ett nyval, om det nu kommer att ske efter sommaren, alltså tidig höst, eller om det kommer att ske nästa år. Och Nu kan man ju hoppa till rejält igen, att oj, det är regeringskris i Italien. Men det är faktiskt ingenting som är så jätteovanligt. Du Vet hur många regeringar har haft sen andra världskriget? Ja, upp 60 stycken, så jag menar, det är rätt ofta. Det här är ett ganska. Jag skulle säga att det här är ett ganska normalt tillstånd för att vara i Italien. Men det är klart att Italien är ändå viktig för Europa. Det är alltså Eurozonens tredje största ekonomi. Och det är en stor ekonomi också när man tittar hela Europa, så det är klart att det här kommer att följas med lupp. Och vi har redan sett vissa effekter, i synnerhet då på dels italienska börsen, vi har sett på italienska räntor, men vi har också sett en betydligt svagare också. så också. Framtiden får vi väl utvisa här, och framförallt också om den nya regeringen som då ska tilltänkas komma till där nu kommer att få det här förtroendet. Då. Vi tittar lite grann i tillväxtekonomier. Det här kan man som sagt bara prata om ganska länge. Men tittar vi på vad som sker där så har ju de flesta tillväxtekonomier i alla fall haft en ganska gynnande tillvaro under de senaste åren. Man har sett nu på sistone att råvarupriserna har stigit. Det gynnar framförallt de råvaruproducerande ekonomierna, som exempelvis Ryssland och Brasilien. Men vi har också sett att en god efterfrågan på resten av världen, västvärlden som jag sa här innan, det är ju de som har varit drivande under de sista åren. Vi, för, vi tror också att det kommer att bli drivande framöver. Det vill säga att de är oftast exportorienterade tillväxtekonomierna. Det här har också hjälpt till att hålla dem över ytan och även få igång tillväxten betydligt bättre i de, de större tillväxtekonomierna i alla fall. Tittar man specifikt Kina så är det alltid ett orosmåne, kommer säkert alltid att vara. De är inte helt öppna, det är inte en helt transparent ekonomi. Det är lite svårt att veta exakt vad som sker där. Men det är ju de facto fortfarande en viss form av kommande -ekonomi, Så att De kan ju styra vart pengarna ska gå, någonstans. vem får låna vem får inte låna. Men vi vet också att de kan ha någon form av problem med skuldsättningen och de har säkert också ganska stora, kanske en del dåliga lån i deras finansiella sektor. Nu är det så också att Kina har en ganska stor stöttämpare i form av världens största valuta valutareserv. Man har också stora överskott i sin bytesbalans, även då man naggar sig kanten upp på slutet. Så att pengar finns i dagsläget för att lyckas så att säga, stabilisera en eventuell finanskris där. Men det är klart att oroligheter skulle ju uppstå i hela världen om det skulle uppstå någonting sånt i Kina. Nu är inte att det gör det, men det finns en viss osäkerhet i alla fall. Vi ser Kinesisk tillväxt växer någonstans kring 6,5 Och Det är ungefär vad myndigheterna också tycker är en okej okay tillväxt. Anledningen också till att tillväxten i Kina har gått ifrån att vara tvåsiffrig till nu nere på 6,5 på ganska snabb tid, så att det har gått ungefär tio år... Det, har gått stadigt ner och så. det är, Den ena är naturligtvis finanskrisen, där man fick en halverad tillväxt. Men sen också är det också den här rebalanseringen, eller ombalanseringen som man nu gör i kinesisk ekonomi. Vilket innebär egentligen att man drar ner på sitt exportberoende och vill mer stimulera den inhemska efterfrågan, den inhemska konsumtionen i Kina för att få en bättre balans i sin ekonomi. Det vill säga inte vara så utsatt för att andra ekonomier i världen ska köpa deras varor och så får man tillväxt genom export. Utan nu vill man få en bättre balans. Man vill alltså öka den inhemska välfärden i landet. Vi kan titta lite på Japan. har har också varit sorgbarn under många, många år. Bara lite kort, vi ser att även där börjar det hända saker. Man börjar få en inflation, det är inte ofta Japan har haft en inflation. Och man har haft deflation under ganska långa tider under 90-talet och även inledningen här på 2000-talet. Deflation är ju då förknippat med låg tillväxt, låg konsumtion Få investeringsvilliga företag, vilket innebär att man har haft många gånger en negativ spiral då, beroende på att ekonomin helt, helt enkelt inte har haft någon tillväxt. Nu ser vi en viss förändring där. Man har fått viss hjälp också med låga räntorna nu, börjar bita där. Man har haft en relativt svag valuta också ett tag, vilket har gynnat naturligtvis exporten. Också då. Så att vi ser ändå en viss optimism då ifrån Japan här. men samtidigt så ser vi att det kommer att ta lång tid och det är en ganska långsam takt som ser att den kinesiska ekonomin växer. Man har ett inflationsmål där, som i många andra länder, på 2 procent. Man ligger idag någonstans kring 1 procent, så man har en ganska lång bit kvar upp till målet 2 vilket implicerar att den låga räntan som vi har sett i Japan, den är kring noll, även där kommer att bestå under en längre tid. Sen tittar vi på Sverige som har kommit in på lite mer också. Och här har vi väl sett nu att vi har levt under en ganska god miljö relativt andra länder i ganska många år idag. Vi har levt i en högkonjunktur under ganska lång tid och man kan ju alltid diskutera vad anledningen till detta är. Men går man tillbaka och tittar, 2015 hade vi en tillväxttakt i Sverige på nästan 5 procent. Det är någonting som man kan definiera som en extrem högkonjunktur, Det är inte ens hållbar i längden. Nu har vi sett att Sverige är på väg in i en viss form av mjuklandning och vi ser att tillväxten successivt börjar att trappas ner. Men det ska man inte vara orolig för, utan nu är det mer en nedgång till mer ska vi säga, normala nivåer och mera uthålliga nivåer också. Vi har fortfarande, och vi förväntar oss fortfarande, ett positivt BNP-gap. Det vill säga att vi har en faktisk BNP som ligger över den potentiella bnp vilket vilket egentligen definitionen på en högkonjunktur, ett tag till. Sen drar det säkert neråt lite grann. Så, så ser det ut i Sverige i alla fall. Och sen så vill jag bara dra lite hur det har sett ut i Sverige och de förändringar vi har sett i Sverige. Tittar man här då hur, hur, hur Sverige har sett ut, om man drar ut en en sträcka hur BNP-utvecklingen har varit i Sverige och det här drar sig tillbaka ända till 1820 så ser man att det har ju varit vissa hack i kurvan men den har ju varit ganska stadigt uppåtriktad i alla fall. Det här har tagit ganska lång tid och det har varit industriell revolution och allting sånt. Jämför man det här med vad som har skett i Kina under de sista 40 åren så ser man hur otroligt snabbt det har gått. Det har ju varit en kurva som har varit nästan exponentiell, liksom rakt uppåt. Och det beror ju mycket på att de har ju kunnat undgått en del fällor och sånt som vi och övriga delar av världen och kanske i synnerhet och Europa har haft under hela den här resan. Så här ser man ju att den kinesiska utvecklingen har ju varit blixtsnabb. Nu ser vi att den även den börjar i viss mån plana ut. Och ser man en trend i Sverige så ser vi att så här såg det ut i Sverige för över hundra år sedan. Då var jordbrukssektorn en stor del. Och det här kan vara intressant att se För vad är det, hur ska kommuner kunna följa med den trend som vi ser globalt och kanske i synnerhet och i Sverige. Ja, jordbruks, jordbrukssektorn känns ju inte som en vinnare. Det har vi sett att jordbrukssektorn i förhållande till svensk BNP, alltså svensk ekonomi, har ju gått ifrån att vara i stort sett hälften ner till nästan försumbara nivåer. Vi såg då att alltså verkstadsindustrin, alltså bygg och varuproduktionen, kom ju och tog en hel del mark. Men även där har vi ju sett en viss nedgång då sedan 1970 och framåt. Sen hade vi den offentliga sidan som drev på, kanske framförallt under efterkrigstiden, efter andra världskriget. Kommer igång kanske efter, efter första, men sen framförallt efter andra världskriget. Även där har vi ju sett en viss nedgång här sen i stort sett 1970-75 och framåt. Och vad är det då för tillväxt i ekonomin då? Vilken del av ekonomin är det nu då som, har, som växer? Ja, det är ju framförallt servicesektorn, det vill säga tjänstesektorn, det är ju den som växer på rätt rejält och den tar ju mark hela tiden. Så ska man nu välja någonstans där man kanske kan ha en viss form av framtid så är det just inom tjänstenäringen som kan vara framtiden. Sen naturligtvis är det ju alltid bra att vara diversifierad naturligtvis, så att man ska ha många ben att stå på. Jag tänkte bara ta den här också, jag hade några minuter på mig, jag tyckte han sa fem timmar, men det här kanske var fem minuter, jag vet inte. Det här är ju lite grann en hotbild som vi har. Vi har som sagt kvar, vi har politisk instabilitet. i Europa har vi haft i omgångar här under den senaste tiden. Vi har Brexit, Storbritanniens utträde i EU. Vi har nu exempelvis vad som sker i Italien. Oerhört viktigt naturligtvis att hålla koll på. Vi har Donald Trump och hur han hanterar Kim Jong-un, Nordkorea. Faran borde eller faran det kanske är, så skulle han lyckas få igång ett avtal med Nordkoreas president eller, eller vad nu är, diktator Kim Jong-un. Nu skulle inte jag bli förvånad om han är en person som får nästa Nobelpris, Nobelpris, alltså fredpriset i, i, för Nobel. Alltså det skulle inte helt vara orimligt. Och det tror jag att många skulle tycka. Amen, herregud. och Vi har också USA lämnade av Iranavtalet. Känns ju i dagsläget som ett lite turvattnat avtal, men de övriga länderna som är med i det här håller ju precis på att försöka rädda det här avtalet. fall. i alla fall. Men det är klart, det är världens största ekonomi lämnar avtalet, så känns det ju lite utvattnat. Så att, det, det finns ju en hel del problem som måste lösas, och även en stor osäkerhet. Och Sist men inte minst också har vi det här med handelsavtalen, handelshinder. Och det där med handelshinder, det är ju, liksom, egentligen, det, det, det är ju en lose-lose-situation. Det finns ingen vinnare på ett handelskrig. Nu ska inte jag säga att det är ett handelskrig som är det är nu. Men det är klart att det har funnits en hotbild ifrån, framförallt ifrån USA och president Trump, där han har sagt så här egentligen, att han vill söver alla de avtal som han har ingått, eller övriga tidigare presidenter har ingått. Och det är NAFTA-avtal och det är TPP-avtal, det är massor av olika avtal. Och han har gjort precis det, det är precis vad han har gjort, exakt vad han sa i presidentkampanjen. NAFTA-avtalet är nu också uppe för, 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 för översyn egentligen, det avtal han har mellan Kanada och Mexiko. Den andra delen som han också har sagt, eller som även övriga presidenter har gjort i USA, det är att han då har nu har infört ståltullar, alltså skyddstullar egentligen för att skydda sin egen, ska man säga, dåliga teknologi inom stålindustrin. Det här gjorde faktiskt också USA 2002-2003. Då hade man ståltullar som var upp på 30 procent i ett och ett halvt år. Det här glömmer man bort, man tror att det är första gången. Nej, det är det inte alls. Det här har många länder gjort flertal gånger, USA har varit ganska aktiva på det här. Då var det meningen att de skulle vara i tre år. Men de var bara i drygt ett och ett halvt, beroende på VTO, alltså World Trade Organization, hade ett möte och de kom fram till att de här tullarna som USA gjorde här, de var inte lagliga. De var inte förenliga enligt de avtal man hade på. Och ska man till sist också se, hur kommer exempelvis Sverige att kunna drabbas av om man nu skulle gå vidare och öka på det här? Ja, det är klart att skulle det ligga kvar på den här nivån, då tror inte jag att det får så jättestora effekter. Även om man nu skulle inkludera så att Europa också skulle betala stål och aluminiumtullar. Mycket av den produktion som vi gör här i Sverige är ju inte exporterad till USA. SSABs produktion och export till USA, det går ju via två stycken anläggningar som man har i USA då, där, man, där man tillverkar stål för den amerikanska marknaden. Sen har man det här specialstålet, men det är någonting som USA behöver för det kan inte de tillverka själv. Så det skulle nog bli undantaget då från de här tullarna. Men den största faran är nu när han har lyft upp då det här med, med fordonsindustrin. Och då skulle det slå mycket hårdare på Europa. Det skulle det slå mycket hårdare på Sverige. För den största eller exportvaran som vi exporterar till USA, det är ju bilar och fordon. Detsamma gäller Europa med, i synnerhet då Tyskland. som, som eh, 20 procent av deras export är bilar till USA. Så då skulle det bli stora problem. Men avslutningsvis, jag tror ändå att även att det finns intelligenta personer inom den amerikanska administrationen. Jag tror inte alla har hål i huvudet och inte inser att det här är inte är bra. Annars skulle inte he USA heller vara i den situation de är idag. Det vill säga både världens största ekonomi och världens största militärmakt. Det är inte bara dumhuvuden som sitter där. Så jag tror ändå att förnuftet kommer att segra. Och Det här är nog mer en hotbild, för att att det det är på det sättet att många av hans egna är inte heller för det här med handelshinder. Så jag tror inte att det kommer att gå så långt så att det kommer att bli något som förstör den globala handeln och därav också kanske sätter ett stopp för den tillväxt som vi har sett under de senaste åren. Nu! Tack så mycket Martin! Oh!